Hej! Nu kommer det lite skitrock. Ja. Vilket är en så kallad undergrupp inom kategorin skitmusik? Så är det. Nu kör vi. Full volle alltså. På gitarren alltså. Inte på förstärkaren. Nej, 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 nej. Då skulle det bli alldeles för kraftfullt och sånt där. Det vill vi inte ha. Nej, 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 nej. Nu kör vi. En, två, tre.